Leksand är på jakt. Ja, men dels efter att bjuda hemma publiken på en framgång i slutspelssammanhang, men också på att utjämna matchserien. Det är Frölunda som leder 2-1 i matcher. Mikael Rohomaja tillbaka i Dalarna. Lukas Weidemo med det första nedsläpp. Kvartsfinal 4. Här åker vi. Alsing blir av med pucken. Edström som är där och snor den. Första skottet på mål och då är det direkt ett farligt läge. Här på öppen yta här för Weidemo med mest släpande alternativ i Alsing som driver fram, släpper istället på andra vågor. Det kommer Cehlárik! Och här är han, Lasse Johansson, hinner med. Ett jättefint spel, Alexa. Gillar det där. Ja, han med passräddning nyss. Max Werner släpper vidare, Alsing med skottet! Nu han är långt ute där. Ja, wow. Han läser läget, Alsing förbannad, hade velat utnyttja det där bättre. Får med sig Edström som tar åkning mot den bortre andra vågen här för Innala! Som tar den där högt. Klipper närmare och närmare här nu Frölunda, hittar de här 2-2 som blev en 3-3. Och lite svårmarkerat där för Leksand. Sen och Homa byter kant för Friberg, Strömvall här. Och det är en fin styrning där för Cehlárik som stormar fram. Cehlárik, punkt till punkt. Skottet utanför. Och skott utifrån och en retur som smider förbi. Det är Torell som går in på lätt samma sätt framför Filip Larsson som Leksand behöver göra framför Frölundas keeper, Lasse Johansson där. Bra läge här! Anton Lindholm, den defensiva kuggen. Leksands andra skott i mittperioden och smäller det! Ner för Lang, som vi inte sett så mycket av, har inte kommit loss med sin skridskoåkning. Här då, Lindholm för Anton Johansson, gör det där skickligt, skapar ytan. Anton Johansson med skottet på egen spelare. Vad gick det med Karlberg? Han får den där högt, tror jag. Ja, han får lite ont, nacken får han den, Karlberg, som tar sig långsamt ut till byte. Från egen spelare alltså, samtidigt som Isak Born. Han ställer upp, tagit sin på 45 sekunder. Zachrisson, Östman är borta, Elvenäs finns borta på högerkanten. Han är gärna den som sätter upp någonting. Här för Östman som har ett fint skott, släpper vidare Zachrisson. Returen för Ashton, finns där framför ut också då Edström kan ta undan. Anton Johansson släpper vidare! Weidemo får det där fina läget. Anton Johansson som återigen liksom bryter mönster. Ja, det är bra gjort. En 3-2-vändning för Leksand. Här har Elvenäs som får skottläget. Frölunda måste ut för att undvika offsider in för Halbjoaks. I bort det finns Rohoma. Försöker hitta över och här kommer läget! Rohoma, en studsande puck från Innala. Där var läget. Oj, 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 vad nära. Det kommer fler, Niklas. Det är 3,5 kvar. Är det många här, Tom Nilsson. Övernäs håller i. Ja, verkligen. Stillastående Leksand. Nu kommer ut och håller han den där och lyssnar på ljudet. Bra spelat Frölunda tycker jag. Här vänder man spelet på trötta Leksingar och så hittar man den där läget över till Rohman. Pucken hoppar över bladet. Innala, Albowax över och han är spelskicklig, hittat in i mitten. Oj. Frölunda för en kvittering i matchen. Max Puls på många Leksandspelare här. Klingberg, man flyttar in tre på kassen. Det kan bli det här läget och Kalle Östman skjuter för att öppna målet. Leksand håller i, kommer vinna den fjärde matchen. Det kommer stå 2-2 i kamper när den här matchserien vänder tillbaka till Skandinavium. Och vi får se hur många av de här som kommer hoppa och gunga. Och